De kraftiga protesterna mot det planerade kalkbrottet i Bunge på norra Gotland fortsätter. Och många lantbrukare i området befarar att grundvattnet kan ta slut i och med kalkbrottet. Linda Berglund har träffat en av dem. Det kan väl vara så att djurhållningen försvinner helt. Att man inte kan ha kvar sina djur. Och sen vet vi ju inte själva hur vi kan vara kvar här. Det är ingen som kan säga nu. Nils Karlström driver en gård med över 100 får och bor nära det planerade kalkbrottet. Han är orolig för att grundvattnet kommer att påverkas om det blir ett kalkbrott och befarar att vattnet helt kan ta slut. Vi såg ju på en provborrning som kommunen gjorde för många år sedan med ett antal små provborrningshål. Och då försvann ju vattnet i någon brunn här och vattennivån sjönk i flera brunnar. Därför är vi oroliga för att det här storbrottet ska göra mycket mer skada på det här. Dricksvattnet är en bristvara på Gotland och både Naturvårdsverket och Naturskyddsföreningen befarar att grundvattnet kommer att påverkas. Men Nordkalk, som är de som ska starta kalkbrottet, menar att det inte är någon risk. Naturvårdsverket och andra experter på området hävdar dock att Nordkalk inte gjort en fullständig analys då man haft för få mätpunkter. Vi vill ha grundvatten! Vi vill ha grundvatten! Vi vill ha grundvatten! Vi vill ha grundvatten. Stämningen bland demonstranterna i Ojnareskogen blir allt mer infekterad. Man försöker på olika sätt att stoppa avverkningen, men polisen har fortfarande full styrka på plats. Ni förstår grundvattnet! Förstår ni inte det? Det handlar inte om några träd, utan det handlar om ett komplext vattensystem i bergsgrunden. Och det är så en enorm berggrund som kommer att sprängas bort. Det här förstör vårt grundvatten för all framtid. På hela ön kommer att påverkas, både turism och lantbruk. Vi har ingen framtid utan det här. Vi måste stoppa Nordkalk. Det vi väntar på det är ju beslutet från HD att de ska ta upp det. Och vi hoppas ju på att det blir en omprövning på alltihop. Det är det vi väntar på. Jag har ju barn också och som kanske någon gång vill ta över här, det vet vi inte. Men skulle de vill ta över här så är det ju jättetråkigt för dem. Barnbarn, alltså det är så långa led framöver som kan bli påverkade av det här. Kring det planerade kalkbrottet finns ett vattenskyddsområde och mark som fått ett särskilt naturskydd. Där finns över 200 rödlistade arter, varav några världsunika. Mark- och miljödomstolen sa först nej och Nordkalk överklagade. Då kom så en för Nordkalk läglig lagändring som tog bort ett allmänt förbud mot en verksamhet som kan befaras försämra för hotade arter. Nordkalk vann sen i Miljööverdomstolen, en dom som fått hård kritik. I ett ärende som kantats av misstro och anklagelser om jäv. Naturvårdsverket och en rad andra har nu överklagat. Högsta domstolen uppger idag att man förmodligen fattar beslut under september. HD kan riva upp tillståndet, ställa nya villkor, skicka tillbaka ärendet till miljödomstolarna eller låta bli att ta upp det. Men i väntan på detta får Nordkalk förbereda för sitt kalkbrott. Och polisen lyfter bort demonstranter från fastigheten Bunge Ducker 164.